Hur kan Sverige stärka sina bilaterala samarbeten med andra länder för att gemensamt kunna möta globala utmaningar? Mitt namn är Carina Barquette och jag är forskningsledare på Stockholm Environment Institute, SEI. Idag har vi samlat ledande myndigheter, generaldirektörer och experter för ett samtal om hur Sverige kan och bör agera inför nuvarande geopolitiska utmaningar. På scenen vill jag välkomna vår panel. Jakob Granit, GD på SIDA. Robert Andrén, GD på Energimyndigheten. Darja Isaksson, GD på Vinnova. Anna Jöbern, VD på Mistra. Och Johan Kyllenstierna, GD på Formas. Och så lämnar jag över till dagens moderator, Måns Nilsson, VD på SEI. Jag har den. Tack Carina. Vi har en supertung panel idag och ett väldigt tungt ämne. Nämligen hur forskning och innovation förhåller sig till den nya geopolitiska verkligheten. Och som vi försöker adressera genom ett nytt giftermål mellan vetenskap, forskning och diplomati. Om vi tar till första bilden då, som är ett litet ramverk för oss att fundera på. Ska jag, aha, man trycker där. Tar vi nästa. Man kan nämligen, jag ska flytta mig lite här så ni ser. Man kan definiera vetenskapsdiplomati och den här relationen på lite olika sätt. Och jag vore inte en ordentlig forskningsledare om jag inte kom med en fyrfältare så här i början av seminariet. Så. Vi kan börja med att prata om diplomati för vetenskap. Alltså att diplomati används för att underlätta vetenskapligt samarbete. Detta är ju välkänt och har funnits länge genom till exempel Horizon Europa. Å andra sidan, diplomati i vetenskap. Det vill säga hur vetenskap och används för att ge direkt stöd till diplomatiska processer. Till exempel genom att tillhandahålla vetenskaplig information i till exempel IPCC som är ett exempel från klimatområdet. Vetenskap för diplomati, det vill säga att man använder diplomati eller vetenskap som en sorts mjuk makt för att bygga förtroende och för att upprätthålla dialog även under svåra förhållanden mellan länder som har dåliga relationer. Ett exempel på det är till exempel det internationella institutet för tillämpad systemanalys, IASA, som bildades mitt under värsta perioden i kalla kriget. Och man skapade alltså förutsättningar då för ett USA-Sovjet-baserat samarbete som har hållit i sig ända sedan 1972, tror jag det satte igång. Och slutligen då, vetenskap i diplomati. Ja, vårt institut SEI vill ju gärna se att man använder mer forskning i beslutsfattande och inte minst i utrikespolitiken. Så kan diplomati, kan vetenskap så att säga användas mer för att ge stöd till internationella relationer och diplomatin. Så min första fråga till er i panelen, det handlar lite om hur förhåller ni er till det här spektrumet? Vad är det? Känner ni igen er i någon eller flera av de här definitionerna? På vilket sätt är det viktigt med det här konceptet vetenskapsdiplomati, tror ni, i er verksamhet? Ska vi börja med dig, Darja? Det kan vi absolut göra. Ja, men det är en relevant uppdelning. Kan vi säga att diplomati för vetenskap bidrar ju till förutsättningarna för hela vår verksamhet. Både i och med att det skapar förutsättningar för internationella gemensamma satsningar, men också för att det sätter en del, och jag tänker COP-förhandlingar och annat, sätter också viktiga målsättningar som har stor betydelse för våra prioriteringar. Och sen tänker jag också att vi har, sen när det handlar om vetenskap för, så det är diplomati för vetenskap skapar förutsättningar genom program, vetenskap för diplomati. Vi har ju regeringsuppdrag också att främja olika typer av forsknings- och innovationssamarbeten, och de har ofta en viktig utrikesdiplomatisk komponent. Långsiktiga relationer är liksom kärnan i det. Sen är det ju såklart att regeringen prioriterar ur olika perspektiv, där kanske Vinnovas uppgift ofta handlar om att använda svenska styrkor
för att vara attraktiv samarbetspartner. Styrkor inom att många olika områden. Ja. Så vi har sådana regeringsuppdrag. Så det just spelar roll för oss. Och om vi pratar lite med en av stiftelserna, nämligen Mistra som är här idag. Ni har ju ett grunduppdrag att främja hållbar utveckling och svensk konkurrenskraft. Kommer diplomati in i detta på något sätt i era forskningssatsningar? Jag skulle säga att det är kärnan i det vi gör. Vi är ju finansiärer som satsar på missionsorienterad forskning. Att forskning ska göra verklig nytta i samhället. Och då skulle jag säga att det här är i fokus för varenda satsning vi gör. Och vi har ju väldigt långsiktiga program. På SI finns det ju till exempel Mistra Geopolitik som är en av våra tyngre satsningar på det här området. Vi har just nu en utlysning, Mistra Utmana, om grön diplomati och också vetenskapsdiplomati. Att liksom sätta agendan för det och fundera över hur den ska utformas. I allra högsta grad. Om jag får vända mig till dig, Jakob, för du kanske representerar lite mer andra sidan i detta. Du har en forskningsbakgrund, men är nu generaldirektör för SIDA, ett instrument i svensk utrikespolitik, högsta grad. Hur ser användningen, eller vad har ni för syn på forskning framåt i era strategier? Blir det en del av, så att säga, biståndsdiplomatin? Ja, tack så mycket. Konstaterar att strategierna sätts av regeringen och vad vi ska göra i utvecklingen. Men sen så konverterar vi de här till någon form av action eller handlingsplaner på landnivå och på regional nivå. Det första skrivelsen jag gjorde till regeringen när vi hade tillträtt efter några månader var att säga ingen utveckling utan kunskap. Sverige har ju genom biståndet stött i många, många år utveckling av forskningskompetens i många av de samarbetsländer vi har varit i. Och det där ser man ju har ju bidragit otroligt mycket till att bygga kompetenser. Det har också bidragit till att skapa relationer mellan Sverige och de här utvecklingsländerna vi jobbar i. Så att det här är en självklarhet att vi behöver investera i kunskap. Och då blir det ju kunskap för diplomati, kan man ju säga, om det används på rätt sätt. Den politik som regeringen driver nu och som vi är en del av, det är ju att se det här sammanhållet. Så vi har en utrikespolitik, vi har en migrationspolitik, vi har en klimatpolitik, vi har en näringspolitik och vi har också en biståndspolitik. Så nu vill man ju föra ihop de här bitarna. Och då krävs det ju att det hela tiden är liksom evidensbaserad grundläggande information som vi har i botten för att det här ska fungera. Så att det här är otroligt viktigt för vår kredibilitet som en kunskapsnation. Att vi kan fortsätta stödja internationellt, men också självklart att vi använder oss av vetenskapliga kunskapen som vi tar fram för de besluten vi kan fatta sen i de dialoger vi har. Det låter väldigt bra. Innan du tillträdde så skedde ju en förändring med SIDAs på grund av omprioriteringar och så vidare, forskningsstrategin som fick skäras en del, och alternativet till en isolerad forskningsstrategi är ju så att säga att man kan integrera vetenskapligt förhållningssätt i alla interventioner, och det är lite det du pratar om. Det pratar jag om, ja. Johan, vad säger ni från Formas sida som en väldigt stor forskningsfinansiär? Vad har ni för relation till de här begreppen? Ja, men det var intressant. Jag tyckte frågorna var intressanta och vi funderade ganska länge, och jag inser att vi egentligen så jobbar vi med alla fyra områden på olika sätt. Jag ska inte gå in i det i detalj utan försöka undvika att upprepa vad andra har sagt. Men EU-samarbetet är ju extremt viktigt från vårt perspektiv, och vi är ju inne bland annat i 8 olika partnerskap i EU, så vi ser den här möjligheten som ju ofta adresserar då stora komplexa frågor inom EU kopplat till livsmedelsförsörjning, skogsfrågor. Till exempel hur man kan jobba tillsammans. Sen är vi ju också den nationella noden för IASA som du nämnde i början. Men vi har också ett stort engagemang i bland annat Global Research Council som är forskningsfinansiärer från hela världen. Men även i Science Europe som ju består av forskningsfinansiärer i Europa. Och det där är väldigt viktigt därför att där diskuterar man just forskningens roll i geopolitiken på en myndighetsnivå. Och jag kan säga det att med tanke på det som händer just nu med kriget i Ukraina, alltså det har blivit väldigt svåra frågor. Det diskuteras oerhört mycket huruvida ska vi verka för att alla länder ska träffas, eller ska vi också ibland då våga ta ställning och säga att nej, men Ryssland får till exempel inte vara med, vilket är fallet just nu i Global Research Council. Men det är ju ingenting som hela världen delar den synen. Så det blir oerhört mycket av den här geopolitiken som kommer in i forskningen.
Och det måste vi fundera över, för det är inte bara positivt. För det betyder ju någonstans också att det finns en problematik kring samarbete. Var drar vi gränserna? Vem bestämmer var gränserna ska dras i det där? Och sen det sista som jag tycker på den här sista frågan, diplomati och vetenskap. Några av de saker som vi lyfter fram där också väldigt mycket, det är ju det här med öppen vetenskap. Alltså hur kunskapen kan tillgängliggöras. Därför att så är det ju inte idag. Väldigt mycket forskning är ganska kostsamt att få tillgång till. Och där jobbar vi ju väldigt aktivt tillsammans med forskningsfinansiärer och lärosäten, inte bara i Sverige utan även internationellt, för att vetenskap ska vara, alltså resultaten ska vara öppet tillgängliga. Och det där ser vi som oerhört viktigt också att arbeta med. Det är bara den sista lilla parentesen som jag skulle lägga till det här. Vi tittar väldigt mycket kring geopolitik och att det är diplomati som är mellan länder. Men Forma, som ju har uppdraget att jobba med samhällsplanering, de gröna näringarna, alltså skogsfrågor, jordbruk. Det finns mycket diplomati också mellan olika sektorer i samhället, mellan olika nivåer i samhället, mellan kommuner, mellan regioner, mellan näringsliv och andra aktörer. Så jag tror att man måste ha ett ganska brett begrepp hur forskning och vetenskap, kunskap kan hjälpa till att bygga och överbrygga konflikter. Och det var ju en väldigt bra ingång till en av de viktigaste sektorerna i det nuvarande geopolitiska läget, nämligen energisektorn och energimyndigheten, också en väldigt stor finansiär av forskning och teknisk forskning för vårt framtida energisystem. Robert, vad säger du om de här dimensionerna? Ja, jag tycker det är jättespännande också. Jag måste säga att först funderar på om lek med ord här, diplomati för vetenskap och i vetenskap och tvärtom och sådär. Men så började jag titta på min egen erfarenhet av att sitta i FN-systemet och förhandla väldigt mycket, och inte minst med vetenskapen som en väldigt trygg bottenplatta. Det handlar om faktabaserad förändring, faktabaserad samtal, faktabaserade förhandlingar egentligen, där man har olika utgångspunkter. Men det är väl samma sak för oss. Vi jobbar också med de här alla fyra begreppen på olika sätt. Och en sak som gör att den här frågan blir ännu mer intressant för mig nu med diplomati, det är ju att energi är ju uppenbarligen ett väldigt potent vapen. Och det används idag som vapen av Ryssland, men det har varit andra aktörer som har använt energi som vapen genom åren, regionalt och storpolitiskt. Så att vi behöver nog ta höjd för att fundera på det här lite mer aktivt än vad vi har gjort på myndigheten. Vi har nog inte riktigt tänkt i de här banorna, men vi har agerat internationellt. Vi har jobbat för att nå ett gränsöverskridande problem där man inte har råd egentligen och inte vara diplomatisk med varandra, för att alla behöver förflytta sig. Mm. Så att, men inte i de här termerna har vi nog pratat på det sättet. Men jag tänker att det här är en fråga där vi tillsammans måste börja fundera på vad Sverige ska göra när det gäller vetenskapen. Mm. Framöver. Sen är det som Johan säger avslutningsvis, jag tror för oss har den största vetenskap i och för diplomati varit gentemot det lokala perspektivet. Hur får vi ut fakta, forskningsresultat och en acceptans hos människor och kommunledningar. Det är en diplomati som krävs där också. Just det. Och ni har ju alla nära kontakt med respektive ministerier i regeringskansliet. Vi kan ju se att Sverige saknar en vetenskaplig rådgivare eller teknologirådgivare. Länder som Frankrike, Spanien, Italien har utsatt vetenskapsrådgivare till sina utrikesministerier. USA gjorde det redan på 1950-talet, sin första vetenskapsattaché, Robert Loftness. Och EU har också börjat mer och mer betona vetenskapsdiplomati i sina policies och ett antal Horizon, tre stycken Horizon 2020-program som tittar på detta. En EU Science Diplomacy Alliance har bildats. Och det verkligen har blivit en integrerad del i EUs strategi för internationellt samarbete. Och det är ju tanken att EU ska fortsätta utveckla sin mjuka makt i det här nya kontexten som förändrar sig så snabbt. Och den kontexten som idag, skulle jag säga, du berör Ryssland till exempel, Johan, där vi ser att länder i olika världsdelar inte nödvändigtvis ansluter sig till EUs mjuka makt automatiskt, utan tar helt andra positioner, ibland väldigt oförutsägbara. Eller om man har
en del insikter på detaljnivå, så kanske de är mer förutsägbara. Men vid första anblick så är det ett väldigt komplext landskap att navigera. Till exempel BRICS-utvidgningen som kom nu senast med bland annat Iran och var det Argentina. Så vi befinner oss liksom i ett läge där vi vill ha mer av det här evidensbaserade. Och vi vill att, så att säga, forskningen ska kunna vara en kanal för fortsatt dialog. Men hur ser ni på detta? Finns det en risk att vi politiserar forskningen genom att gifta ihop den med utrikespolitiken eller med diplomatin? Finns det en fara i att vi liksom luckrar upp det här, att liksom forskningen ska vara i sin bastion? Eller hur ser ni på det? Nu har vi ju många som är intresserade av forskningens koppling till samhället, så jag tänkte jag vänder mig först till dig, Darja. Nej, men jag tänker, om vi bara har en utgångspunkt i att ha vetenskap, att ha kunskapsbaserad policy och diplomati är väl en nyckelfaktor för att kunna adressera globala utmaningar. Så det är nog, tror jag, rörande överens om. Och då, sen har ju forskare och diplomater unika kompetenser och roller att spela. Så jag tänker att i transparens i form av mål, vad man vill uppnå, påminna om och träna att öva på att se olikheter i roller, ansvarsområden och fortsätta säkerställa att forskningen i sig ska vara oberoende och alltid granskas av oberoende experter. Jag tänker att det finns några såna här basics som jag tror vi kan fortsätta hålla oss i och som har tjänat oss väl tidigare. Samtidigt så tänker jag apropå det här med den faktiska utvecklingen, så som jag inte sa, var att vi också vet att inom framförallt till exempel teknikområden så innebär teknisk suveränitet faktiskt global makt som kommer att utövas med det värderingssystem som liksom driver tillämpningen. Och vi vet också att ett ledarskap inom teknikområden har betydelse för huruvida man överhuvudtaget är en attraktiv samarbetspartner. Och det påverkar ju en hel del prioriteringar idag, inte minst från EU när det handlar om att öka säkerhet och stärka resiliens som vi behöver förhålla oss till. Så det har liksom betydelse. Så jag tänker att sen handlar det om att mildra riskerna och öka förutsättningar för att kunna använda både diplomati och vetenskap till att faktiskt lyckas adressera utmaningarna. Då kommer de ju att se lite olika ut i olika samarbeten. Förutsättningarna för, tänker jag. Och det betyder ju att jag tror att Sverige som land, om jag tittar åt Vinnovas håll, vi har ett behov av att öka vår förmåga att göra strategiska prioriteringar och bygga riktigt starka samarbeten inom vissa områden med och stärka partnerskap, samtidigt som kanske vi också behöver utveckla nya relationer med andra som inte tidigare haft för att kunna förbättra förutsättningarna för att använda kunskap till att adressera utmaningarna. Så att jag ser väl i någon mening ganska mycket möjligheter med en ökad medvetenhet och mer medvetna strategiska prioriteringar i samarbeten på olika sätt. Samtidigt som jag tror att fortsätta värna forskningens frihet och öppenhet är ändå i någon mening grunden i alla lägen. Men mer medvetna strategiska beslut och val tror jag att vi behöver jobba på. Och där har Vinnova ett regeringsuppdrag tillsammans med UHR och Vetenskapsrådet också att hjälpa till att skapa förutsättningar för enskilda individer. Jag tycker det är här kommer vi till en ganska skarp fråga, för det är liksom en sväng mot att vi väger in vårt egen intresse som nation mer i forskning och i våra forskningssatsningar. Det kan handla om vår nationella säkerhet, vårt självförsörjande eller teknikledarskap och så vidare. Det har ju skett en liknande utveckling inom biståndet där Sverige kanske då har blivit lite mer som andra länder i att man ska ta explicit hänsyn till svenska intressen, även när det är inte bara en idealistisk värld där vi ska försöka göra saker bättre. Och där tror jag forskning och bistånd har, så att säga, haft lite samma resa att göra. Hur ska vi samtidigt då se till att de satsningar som görs, jag vill ha lite mer konkret exempel på energisidan.
de satsningar som görs för att utveckla framtidens energiteknik. Hur väger ni in så att säga riskerna gentemot i förhållande till internationella samarbete gentemot nyttorna med internationellt samarbete? Det måste vara en ganska svår balansgång att gå där på något sätt i det här i det nya så att säga geopolitiska dynamiken. Vad säger du, Robert? Nej. Det finns riktlinjer. Nej, vi har ju inte haft ett sånt samarbete på forskningssidan med länder som idag inte riktigt är välkomna in i geopolitiskt så att säga. Det är det första, utan vad vi har tittat på det är ju lite utifrån samhällsutmaningarna, de globala utmaningarna med klimatförändringarna. Vad kan vi göra störst nytta? Indien är ett land där vi har jobbat väldigt intensivt med under väldigt många år. Man kan ha mycket uppfattningar om Indien politiskt och så vidare och vad som sker där och inte sker och så vidare. Men för mig någonstans i det här samarbetet har det varit extra viktigt då att vara där. Och med hjälp av forskning och innovation kunna stärka samarbetet och också då få en förändring. Det är 300 miljoner utan el till exempel. Hur gör vi det utan att bygga ytterligare kolkraftverk? Ja, men kan vi vara där med forskning och innovationsinsatser som sen leder till att man får lösningar som man sen kan skalas upp och sättas ut på marknaden, så är det viktigare än de andra aspekterna i det samarbetet som det ser ut just nu. Ja, Ryssland är svårt. Kina lite mindre svårt tycker jag, för att vi måste förhålla oss till Kina. Och jag tror att forskning och innovation kan vara ett område där vi faktiskt kan ändå se till att man får någon form av samarbete som är på en rimlig nivå där man kanske på det sättet kan påverka. Mm. Det kanske är naivt, men vi kan inte bli oberoende Kina. Vi kan bli kanske oberoende Ryssland, men inte Kina och inte USA. Det är min bedömning här och nu, inte energiområdet i alla fall. Nej. Men jag tror återigen, vi har jobbat mest nationellt, lite internationellt, men jag skulle vilja lyfta EU. För var det någonting som under pandemin och kriget visade sig var att vi började krackelera lite inom EU också, vi blir nationalistiska. Så där tror jag forskning och innovation är ännu viktigare i det regionala perspektivet. Och att vi går in aktivt i Horizon-arbetet och i andra processer. Det tror jag är superviktigt, apropå diplomati och vetenskap. Jakob, i Afrika till exempel så stöter ni ju på både Kina sedan länge och i ökande grad Ryssland också. Som en annan partner som era partners vänder sig till. Hur förhåller ni er till det? Jag tror det är viktigt att få förstå här att den här vetenskapliga metodiken som vi har stöttat under lång tid och den resultat som kommer fram är också ifrågasatt väldigt mycket. Så att det är liksom inte en självklarhet att vetenskapen är neutral ens eller att den driver agendor. Det är ju ganska, det ser vi ju. Och många länder väljer liksom att vi lyssnar inte ens på vetenskapen, vi kör en politisk linje. Och det här är viktigt, och jag tror att vad man har sett under alla de här åren av stöd till vetenskapliga processer, metodik och så, att resultaten av dem kanske inte är att de länder vi har samarbetat med väljer att bli partner med det kollektiva väst, om jag uttrycker det så. Mm. Utan det finns en annat erbjudande där. Och det är ju vad den här nya geopolitiken handlar om. Det är ju ett BRICS-erbjudande, ett ryskt erbjudande, en kinesisk narrativ som följer en annan logik kanske än det här västliga systemet med mänskliga rättigheter, rules-based order, som vi har designat i väst mycket. Så att det ifrågasätts allt det här. Och det ser vi ju väldigt tydligt. Och då kan man säga så här, ja, vi konstaterar det, ska vi upphöra finansiera eller ska vi fortsätta? Och logiken nu som både EU driver och Sverige driver, det är ju inte kanske så mycket egenintresset, men egenintresset är den som bemärker sig att vi bör skapa partnerskap som är på riktigt, där vi blir riktiga partners i många aspekter, i vetenskap, i kunskap, i handel, i investeringar som håller över tid. Och oron har ju varit att EU och Sverige, att vi har tappat
tappat det här. Vi har jobbat mycket med grundläggande forskning, kanske kunskap och normativa frågor, men vi har tappat investeringsaspekten i samhällskritisk infrastruktur. Och det har gjort att många länder väljer väl en annan partner. Det vi försöker göra nu i Sverige och inom EU, i fallet kallas det för EU Global Gateway, det är att bygga både investeringar och kunskap inom energiinfrastruktur, inom transporter, inom jordbruk och utbildning, och ha en dialog om varför det är viktigt att vara en partner i det kollektiva väst. Vi ser det här på västra Balkan, där länderna står, ska de välja EU-medlemskap, vår metodik, eller ska de välja en annan väg? Det handlar mycket om energipolitik. Och det narrativet har inte vetenskaplig grund, utan det är liksom styrs av helt en annan logik. Så att den här realiteten behöver man ta med sig. Jag tror många diplomater, de lever i den realiteten, kanske inte liksom, om vi ska vara vetenskap eller inte. För vi i väst tycker ju det, självklart. Vi har en evidensgrund. Men så vi ser en realitet där vi behöver koppla mera till investeringar, mera till riktiga långsiktiga samarbeten och det här goda grundläggande kunskapsinsamlandet. Just det. Under vetenskapen finns ju tanken, tror jag, som kanske alla länder i världen vill. Alla vill vara en avancerad kunskapsnation. Ja. Och det narrativet kan man då försöka koppla. Att liksom, ja, vänder ner till Ryssland och Wagnergruppen för ett lands utveckling. Finns det en väg därifrån till att bli en avancerad kunskapsnation eller inte? Sen finns det ju en massa andra aspekter av det. Men som två bärare av Sverige, som kunskapsnation då, Anna och Johan, ser ni att ni i era respektive verksamheter kan bidra till detta på ett internationellt plan? Det vill säga forma det här attraktiva erbjudandet i den här nya geopolitiken. Där vi faktiskt måste konkurrera, som Jakob säger, med andra narrativ, med andra vägar för länder att gå. Som faktiskt inte fanns för kanske 30-40 år sedan. Vill du börja? En svår fråga. Men... Ja, nej, jag tänker vi är ju lite av en fri spelare. Här är vi fyra statliga aktörer. Våra pengar kommer från löntagarna. Så att det är klart att vi ska serva Sveriges medborgare. Men vi har en lite friare roll som stiftelse. Så vi försöker ju gå före. Att vi vågar ta steg som kanske inte ibland staten vågar. Till exempel den här satsningen som jag nämnde i början på Mr. Geopolitics, det var innan vi ens började prata om geopolitik och klimat och säkerhet och robusta livsmedelssystem på allvar i Sverige. Vi tänkte att här har vi ju mat och vatten och här sitter vi tryggt, och plötsligt så ändras hela spelplanen på något sätt. Och då tyckte jag att vi hade den rollen att gå före. Det som jag funderar på, det är ju, vad är nästa steg att gå före? För vi har ju en sån roll. Och då vill jag nämna just det. Ni nämnde de här infrastrukturerna. Vi pratade om forskarnas roll, vi pratade om diplomaterna. Vi har ju också politikerna här i Almedalen. Och vi har praktikerna, de som ska göra det i praktiken. Och sen är det inte så enkelt, för rollerna är ju liksom mer komplexa. Men vad jag ser där är att vi behöver integrera forskning i alla de här delarna av samhället. Och vi är beredda att bidra med det. Och jag ser ju att staten är på tårna. Men vi behöver bygga de här infrastrukturerna för analys. Alltså SI till exempel. Eller vi har IPCC som diskuterar klimatfrågan och samlar forskningen. Den typen av arenor behöver vi bygga, och det kan inte vara kortsiktiga projekt eller program. Här behöver vi bygga långsiktigt så man kan använda den senaste vetenskapen. För vetenskap är ingen sanning, utan det är en metod, som Jakob sa. Det är ett sätt att jobba, att samla fakta, att granska, att debattera. Och det är jätteviktigt att de här arenorna finns som man kan vända sig till. Mm. Så att jag skulle ju gärna se att Mr. Geopolitics fick leva vidare på något sätt. För det är just en sån infrastruktur för analys av klimat och säkerhet. Mm. Av klimat- och livsmedelsfrågan. Av alla de här väldigt viktiga frågorna som ligger på bordet. Energiomställningen. Så att här skulle jag ju gärna se att staten steppar in. Här har vi byggt upp en infrastruktur. Den här måste leva vidare, tycker jag.
Jag skulle gärna höra vad staten tänker kring det. Och jag tycker också att Mistra ska leva vidare. Och kanske fundera på sin roll då i det långsiktiga totalförsvaret. Kan Mistra vara en del av att bygga den här resiliensen via kunskap? Johan, vad säger du? Nej, men det är intressanta frågor överhuvudtaget hur vi mer strategiskt kan samverka mellan olika typer av finansiärer. Vi har ju också näringslivet som lägger väldigt mycket resurser på forskning och innovation, och där har vi ju i flera fall täta samarbeten för att se hur vi kan jobba på bästa sätt. Jag kan säga så här återigen, du ställde den första frågan, finns det någon risk för vetenskapen att på ett helt annat sätt kanske än tidigare gå in och ta någon form av diplomatisk roll? Ja, skulle jag vilja säga. Det finns absolut risker med det. Och sen beror det lite grann på också vilken typ av vetenskap vi diskuterar. För jag kommer tillbaka till det här mötet som jag var på, bland annat Global Research Council, där det då är forskningsfinansiärer från hela världen. Så länge man pratar matematik och fysik och sådär, alltså de forskningsområdena, nej, det funkar rätt bra. Men när man börjar komma in på samhällsvetenskap eller humaniora eller den typen av vetenskap, så är det definitivt otroligt mycket mer känsligt. Så att jag tror att vi måste liksom vara medvetna om att mycket av den diplomati vi pratar om är ju just inom forskningsområden där det finns rätt mycket debatt och olika synsätt, inte bara kanske mellan länder, ibland faktiskt även inom länder. Och det tror jag är liksom en viktig aspekt. Det är de vi tycker att vi behöver. Och det intressanta är att många säger att vi ska bygga kunskapen på naturvetenskaplig grund. Det är den som ska vara grunden för beslutsfattande. Men det är den ju inte. Jag menar, det är ju det här som är liksom politikens roll, att kunna hantera väldigt många olika typer av komplexa utmaningar. Och där tror jag man måste vara tydlig ibland från vetenskapen att nej, men det är inte vi som ska ta den rollen. Utan det är ju politikens uppdrag. Sen så ska man naturligtvis kunna ta till sig olika kunskapssystem och ta till sig fakta. Men just det här med målkonflikter och så som finns i samhället, det kan inte alltid vetenskapen lösa åt politiken, utan det kommer vara reella målkonflikter som politiken måste hantera. Sen bara en liten grej som jag tycker är viktigt, det är att det finns ju olika typer av samarbeten. Om man tar, som sagt var, inom IASA då, till exempel Global Research Council, så kunde det vara ganska enkelt att fatta beslutet om att Ryssland får inte vara med i de här samtalen längre. Men jag har också jobbat mycket i Arktis och i Arktiska rådet till exempel. Och där har man ju fattat samma beslut. I Arktiska rådet så är inte Ryssland heller med. Och det är också en vetenskapligt baserad organisation på många sätt. Problemet är bara att även om man väljer bort Ryssland där, så ligger ju faktiskt Ryssland kvar i Arktis. Det är 25% av Arktis. Så att vi, på något sätt så måste man också ibland från vetenskap kanske börja diskutera att okej, men om vi börjar titta från ett geografiskt perspektiv, så är det inte lika enkelt att välja bort länder. Därför att det är en realitet, om vi pratar till exempel klimatförändringar. Så att vi måste ha en mycket mer, alltså debatten kring vilka länder vi väljer och det här med öppenhet och strategiska dimensioner, den blir väldigt snabbt säkerhetspolitisk. Men tittar man utifrån ett mer geografiskt perspektiv, pratar vi klimatfråga, vattenfråga, biologisk mångfald, den typen av system, de planetära systemen, då kan vi inte välja bort länder, helt enkelt. Och framförallt kanske inte länder som då är en fjärdedel av en stor region. Det här är jätteknepigt. Så där menar jag någonstans att den vetenskapen måste faktiskt fortsätta att fungera om vi ska kunna hantera de stora förändringarna. Och det är ju de globala allmänningarna i fokus också. Absolut. Som är klimatet, havet, folkhälsan i någon mening också en global angelägenhet. Du pekar lite på min nästa fråga. Jag tror du nästan har svarat på den. Den är väldigt specifik nämligen. Ska vi använda forskning för att hålla igång en dialog med aktörer och länder som också utgör antagonistiska hot mot Sverige? Ja, jag tycker alltså vi måste göra det på något sätt i förlängningen. Jag förstår ju den politiska reaktionen, och det är klart att vi måste förhålla oss till det. Man får ju inte heller vara naiv. Och här pratar väl mer som geograf än kanske myndighetschef, eller på att säga. Men alltså, vår planet är en enhet. Alltså, på något sätt så måste vi kunna förhålla oss till andra länder och bygga upp kunskapen gemensamt. Så vi måste hitta sätt i förlängningen. Jag tyckte det var väldigt intressant under kalla kriget. Det var inte bara IASA som skapades mellan USA och Sovjetunionen som det var då, utan man hade också ett nära samarbete mellan Finland och Ryssland och Sovjetunionen kring gränsöverskridande floder. Och både Jakob och jag har jobbat just med gränsöverskridande floder och den typen av problematik.
Och där finns det ju ibland väldigt otroligt djupa konflikter, som i Jordanfloden till exempel, Eufrat, Tigris, Mekong, Nilen. Men likförbaskat så vet man att om man ska lösa vattenfrågorna, om man ska lösa vattenproblematiken, om man ska hantera klimat och klimatanpassning, så måste man hitta samarbeten. Mm. Och det var ju inte minst Världsbanken faktiskt byggde ju väldigt mycket av sitt sätt att jobba underifrån genom experter och forskare för att sen bygga upp mot politiken ett samarbete. Ja. Så att ja, jag tror att man måste absolut hitta vägar framåt. Exakt hur de ser ut, det kan man diskutera, och det bygger mycket på transparens och öppenhet förstås. Ja. Vad säger du, Robert? Nej, men jag tänkte på det som du också var inne på, Johan, innan. Ja, men vi kan ju som start, regeringen kan ju säga att vi bryter allting som handlar om vetenskapsrelaterat samarbete med land X eller Y. Men industrin står för 70% av forskning och innovationsinsatser. Vad gör de? Vad är de? Bryter de också? Och det är sådana här frågor behöver man ju, tycker jag, ändå ha en känsla för när man tar det här principiella beslutet då. Rymden är ett sånt där område som jag tycker är väldigt spännande nu, där vi är på väg in i att det kan användas på ett helt annat sätt. Nya aktörer kommer in. Ska vi då klippa nu och sen så har vi ingen koll på vad som händer där? För det handlar ju också om att vi får en bättre bild av vad som sker i länder som är utifrån vårt perspektiv nu då, eller ett problemland. Så att det är svårt, men jag tycker att just forskning och vetenskapsarbete, där får man tänka sig för. Det är lättare i andra delar att kanske bryta på produktflöden och sånt där, vilket vi ändå inte gör. EU har ju bestämt sig för att inte ta in rysk gas, men vi vet ju att det sker ändå av privata aktörer, till exempel, och så vidare. Så att, då blir det halvhjärtat. Vad är kostnaden då? I de lägena, tänker jag. Mm. Men det är inget bra svar. Det är mitt svar. Ofta i geopolitiken finns det inga bra svar. Det är det som är kruxet. Det är ju så, tyvärr. Jakob, evidensbaserad policydialog tillsammans med Kina i Afrika. Eller vad tror du? Är detta en väg framåt? Men jag tänker mig igen på vad Anna säger. Det är någon sorts continuum det här. För att vi och vad Johan säger, vi behöver ju säkerställa att vi har en vetenskaplig metodisk dialog även när det är konflikter. Och det är ju akademins roll på något sätt att försöka vara ett neutralt spelrum. Jag tror att det är jätteviktigt, alltså, att vi fortsätter ha dialoger. Och det är ju dialoger, vetenskapliga forum, med jobbiga stater. Mm. Därför att forskare hittar ett sätt att diskutera gemensamma lösningar. Inte minst då allmännyttor eller grundläggande naturvetenskapliga problem. Men sen när vi tittar och liksom går upp på den här myndighetsvärlden och den myndigheten som jag representerar, den är mitt i det geopolitiska spänningsfältet. Mm. Så det är liksom lite, det är väldigt annorlunda. Sen kan vi vidhålla att vi stöttar grundläggande forskning i många länder därför att det är viktigt av principiella skäl. Men i slutändan så är det, bistånd är en form av geopolitiskt svenskt EU-instrument. Mm. Så att det tror man behöver vara klart för. Så det växlar de här rollerna. Och där är mycket med näringslivets frågorna med sig. Så att vi har olika spännvidder här. Men jag tror att vad Anna säger är jätteviktigt. Och Johan, att vi måste säkerställa den här grundläggande faktainsamlingen och dialogen. För den, jag menar, om 10-15 år kan vi hoppas att den här stora spänningen som vi ser nu, det fruktansvärda kriget i Ukraina, är över och att vi har hittat nya former, att demokratin har segrat och vi har nya partner, då måste vi ha haft någon form av dialog. Så därför tycker jag, så frågan var, ska vi jobba med Kina? Absolut måste vi jobba med Kina, och det är ju inte regeringspolitik att vi inte ska göra det heller, utan det behöver vi göra, men vi kanske inte behöver ha så mycket bistånd i Kina. Det kan ju riktas till andra områden. Där, jag ska låta dig komma in. Jag vill också bara skicka ett medskick här, är ju att inom innovationsområdet och tekniksamarbetet så tycker jag liksom det jag har hört mest i de multilaterala samtalen med låginkomstländer, det är ni behöver inte skicka mer pengar. Vi måste få tillgång till teknik. Vi måste få tillgång till innovationer så att vi kan själva komma upp på banan. Och därför så spelar ju innovationssamarbete en otroligt viktig roll. Ja. Och kan det också vara ett instrument här för att, jag tror att det borde deeskalera spänningarna? Jag tror att det behöver vara ännu mer ett instrument. Och jag tänker för min egen del när man tänker på
prioriteringar och som jag snödde vid tidigare. Jag menar, vi är 10 miljoner invånare, så är det, vadå, svenska intressen. Det är inte som att vi pratar om någon slags självförsörjande eller sådär, utan det handlar om att vara relevant och att ha något att erbjuda kunskapsmässigt, teknikmässigt. Det är, så när vi gör prioritering i Sverige, vilket vi behöver göra, så handlar det om att säkerställa relevans och att ha något att erbjuda världen. Och vi har mycket att erbjuda inom miljö och klimat och utbildning och hälsa och ett antal saker. Och jag tror också att vi alla har väldigt mycket erfarenheter, inte minst under pandemin, om hur otroligt viktig den fria delningen av kunskap och kan betyda också för att snabbt kunna komma fram med nya lösningar. Så, men med det sagt då, så tror jag att vi ibland möjligen, men jag skulle snarare tänka att vi kanske har underskattat vikten och värdet av samarbeten med framväxande ekonomier på lite mer lika villkor. Och jag tror att vi förlorar på att ha för lite av det, därför att det bygger kunskap om lösningar som fungerar, apropå innovation. Det bygger kunskap om framväxande ekosystem som kommer ha en otrolig påverkan på både globala utmaningar men också de liksom övriga förutsättningar för där vi är en del. Så att jag tror att vi har alla anledningar att ha mer, om någonting ska jag säga, mer och djupare internationella samarbeten. Sen är det klart att de kommer behöva ha lite olika karaktär. Så det är väl huvudbudskapet. Mm. Och att prioritera på hemmaplan handlar bara om att ha säkerställa att vi är relevanta och mycket att erbjuda i dem. Mm. Precis. Och jag är förvisso skolad i och uppväxt i det här landet, men jag tror ändå att den erbjudandet som finns för ett partnerland är ett starkt erbjudande att vända sig till Sverige, Norden, Europa. Om jag tittar på energiområdet till exempel, hur otroligt mycket som händer i andra delar av världen. Jag tänker att vi hade kunnat ha kanske ett annat samtal även på hemmaplan om vi hade varit ännu bättre uppkopplade. Ja. Mm. Jag har lovat arrangörerna att avsluta i tid. Det var ett rappt och trevligt samtal. Jag hoppas att vi ser skarpa förslag, initiativ och åtgärder från era respektive myndigheter och de kommande månaderna och åren inom detta, så att vi kan komma vidare i att få bukt med de geopolitiska spänningarna och använda forskningen som ett instrument. Tack så hemskt mycket. En applåd. Diplomatiskt sagt. Tack så mycket.